Dokumentären The Social Dilemma är lite häpnadsväckande. Men det är inte helt oväntat. Vi vet om de här sakerna sedan tidigare och vi har accepterat dem. Och vi fortsätter använda sociala medier. Den nytiden slaveriet, den civiliserade slaveriet, på gamla dagar, de drog slavarna, stackars dem, med kedjor. Nu använder de något annat sätt. Och det är de drar oss via sociala medier. Ursäkta för den här liknelsen. Men ni vet, om man kommer till djur så brukar man så här med rep eller med någonting hålla hästen eller olika djur. Tjuren, de sätter här en ring i näsan och sen med rep drar tjuren som ett litet barn från näsan. Det är det som social medier gör med oss nu. Och vi är nöjda och glada och beroende. Men det som händer då är att vi blir allt mer deprimerade och ensamma. Och ledsna. Beroende. Jag kommer berätta lite mer om detta i en annan video. Men idag tänkte jag bara berätta. Igår gick jag in på Facebook för att söka om en läkare, en brittisk läkare. Rangon heter han. Rangon är den här brittiska läkaren. Så jag sökte om honom på Facebook, via sök i Facebook. Inte via Google eller något annat. Och senare på kvällen när jag vill gå in på YouTube så får jag en tips om samma läkare. Direkt. Hur visste YouTube att jag sökte om Rangon på Facebook. Sen vill jag använda en annan app. En vanlig app. Inte social media, app. Så får jag en varning, ni vet, efter den här sista uppdateringen av iOS 14 så börjar man få lite varningar om säkerhet och sånt. Och ni vet, integritet. Så får jag en notis. Vill du låta den här appen använda de andra enheter som är kopplade till ditt nätverk? Inte den här enheten som jag använder. Han vill gå utan att fråga de som har enheterna. Gå in och jobba där, vet inte vad. Lite farligt, va? Ja, oavsett. De får göra vad de vill. För mig spelar ingen roll, för jag använder sociala medier för jag har ett mål. Jag vill nå det här målet. Hjälpa människor. De får utnyttja mig som de vill. Så länge jag når mitt mål, nå människor som behöver hjälp. Tills vidare. Allah Karim. Ha en bra fredag. Full med frid och harmoni. Amin.